Är det någon som aldrig har spelat fiol någon gång? Ja, det är så att vi brinner för att lära folk att spela. Så vi skulle vilja ha någon som inte har spelat fiol. Finns detta i publiken? Ja. Vem? Ja. Välkommen. Ja. Då är det dags. Det går säkert bra, det är inte så svårt. Det tror jag. Jag tror det är inte så svårt. Det får du spela. Det var så upp och ner, upp och ner. Bravo. Dansar en göring på Geringebro med lappade hosor och prejade skor. En göring, en järbo, där dansar en göring på Geringebro med lappade hosor och prejade skor. En göring, en järbo. Det lär vara en av de äldsta melodierna från Skåne. Ja, jättekul. Och här vill ni ju spela så här. Ja, välkommen.